volume. Jag har ett volymskämt och jag vill tipsa om idag. Merry Christmas everyone. Alltså, hör ni på min röst? Jag har blivit extremt mega förkyld lagom till jul. Och först tänkte jag ju såklart det allra värsta. Ja, då har jag fått covid. Och att jag tänkte bara, ja, det blir att jag blir ensam på jul. Men jag har precis fått mitt provsvar och det är inte covid. Det kändes som att jag visste vad som var anledningen till det här. Så här var det. Det är självförvållat också, typ alltså. Men vi hade sovit så himla dåligt den här veckan. Och till slut så insåg vi typ att det var för att men det är så jävla varmt i vårt sovrum. Ja, vi skulle helt enkelt svala ner det här inne. Men alltså det var, jag kunde lika gärna sova ute, så kan man säga. Sen istället har jag blivit jätteförkyld. Men nu, alltså nu låter nog jävligare än vad det är nu. Alltså det känns som att jag var hängigare igår. Och nu har det mer satt sig i näspartiet. Men det känns ju som att då brukar det ändå vara på sluttampen. Så jag tänker att jag ska vara frisk imorgon. Alltså att det redan är jul känns så sjukt. Men samtidigt så är jag så himla taggad på att bara mysa med familjen. Det känns som det var jättelänge sedan jag träffade både mamma och Fanny. Och jag saknar dem så mycket och det ska bli så kul att de kommer hit. Innan de kommer hit så ska jag göra the final touches i sovrummet. Och om ni såg min förra video så har vi fått upp gardiner. Och nu är det då dags för pricken över i-et. Så den här videon är i samarbete med Decennium. Ni vet ju säkert det, men alltså jag älskar Decennium. Alltså de har varit självklart val för mig från när jag flyttade hemifrån. Liksom oavsett vilken stil jag än har haft så har jag alltid handlat på Decennium. Deras sortiment är enormt. Alltså man hittar något till alla stilar, alla rum. De har ju liksom kökstavlor som passar in i köket, kan man ha så här kökstema. Eller till barnrummet. Alltså det har jag tänkt när jag var inne där, va? Alltså jag vill typ ha ett barn för att kunna ha deras fina barnposter. Och jag tycker också att de är så bra på att, alltså det kommer nyheter. Man är inte ens med. De är snabba på att hänga med i trenderna. Och sen tycker jag också att deras hemsida är otrolig. Alltså de har som ett verktyg som man kan bygga sin egen tavelvägg. För du vet, annars kan det bli lite svårt att tänka sig bara, åh, matcha dem tillsammans. Alltså jag vet verkligen hur svårt det är att tänka sig. Ja, det var mycket returer här hos mig. Men det senaste hemsida, så det har alltid typ gått bra för mig när jag har beställt tavlor just. Och jag tänker att det är säkert på grund av att de har det här verktyget, så man kan se hur de kommer att bli tillsammans. Alltså det här borde alla ta efter, tycker jag. En revolutionerande teknik känns det som att de har på deras hemsida. Ja, jag älskar posters. Alltså jag tycker verkligen att alltså, gardiner och posters, det är det viktigaste i ett rum. Det är det som gör hemmet till ett hem. Och nu ska jag också testa på något jag aldrig tidigare testat. Det känns som att den här väggen är, det är gjort för de riktiga maffiga masterpieces. Jag är så taggad på se hur det kommer att bli. Och självklart så har jag en rabattkod till er. Det är sen jag har just nu Winter Sale på massor av posters. Med min rabattkod SandraL10 får ni 10% extra rabatt på det som redan är på rean. Så jag länkar till Decennio i beskrivningen. Och rabattkoden är giltig till och med 3 januari. Jag tänker att det är perfekt att starta det nya året med nya posters. Göra om lite i hemmiljön. Alltså det är typ det man behöver i dessa mörka tider. Man måste må bra inne. Alltså när man är inne så mycket liksom. Och jag tycker att det är så enkelt att förnya i hemmet med att bara, vet man, kanske redan har en ram. Och då bara byta ut postersen. Det blir så här både billigt men också såhär, det gör stor skillnad. Rummet kan få som en helt ny aura, tycker jag. Och då gör det inte så mycket om man byter stil hela tiden. Så den här gången har jag beställt 50x70. Alltså så här kommer ju, åh oh, jävlar vad stor. Alltså sist vi satte upp posters, det var många som inte höll tillbaka liksom. Alltså det var någon som har skrev till mig här i dagarna där, det ser helt sjukt ut, typ att jag hade satt posters där för långt upp. Och jag kan hålla med. Men man lär sig av sina misstag. Och nu har jag såhär googlat upp hur sätter man egentligen en tavla. Och då stod det såhär, ja, helt klart bara 145 cm ovanför marken. Så jävla äckligt. Då slipper man fundera liksom. Det är så man har på museum och grejer, stod det. Och jag har beställt ekramar igen. Alltså jag tycker ju att de här var så jäkla snygga. De passar helt perfekt i den här möbeln. Men Decennio har ju alla möjliga. Svarta, vita, mässing, jättemycket. Alltså det här kanske kommer bli lite som en chock för er. Jag har tagit ännu ett, så här, ett steg i min nya stil. Det här, ja. Oh!
Den här var snygg. Jävlar, det är ju för alltså, konst. Jo, exakt. Det här, det är riktig jävla konst jag har beställt. Och lite ändå utanför, alltså lite mer vågat där. Ja, verkligen. Ja, och då det, jag hade inte bestämt om vi skulle ha en liggande hos det, eller om vi ska ha två stående. Det vore ju kul med liggande, vi har ju mycket stående, men... Jag tänkte det också. Och det skulle vara snyggt att vara för den här. Den passar in som fan. Jag vill inte förstöra något, du vet jag har tendens att göra det. Jag vet. Classic, lyxig och konstnärlig. Ja, skitsnyggt. Men alltså, nu snackar vi konst. Helvete! Claude Monet. Det här är min förebild. Här har han målat en vacker barnskog i vackra, vackra färger. Sjukt bra, ja. Det här var min mest, alltså, wildcard. Fan, det här kommer passa en skitbra. Jo, alltså, färger, och det är lite mer färg än vad jag någonsin har haft, liksom. Hur är tanken nu? Vad eller om vi kanske ska ha de här i vardagsrum. Ja, precis. Nej, det var just det jag tänkte fråga. Mm. Vet du vart vi ska upp med det? Han ligger och är arg. Att den är bjuden hem folk och bara, alla kommer se på oss på en helt nytt sätt. Att vi så här lite... Jaha, är ni intellektuella? Ja, jag kunde inte säga ordet med om vi får vad det var. Vi är intellektuella, intellektuella familjer. Då bara, jo, vi är så Claude Monet. Det finns ju ingen som han liksom. Nej, exakt. Claude Monet är klar och så snygg motivet passade till ramen. Åh jävlar! Tyckte du? Ja, fan! Åh, så fint! Jag är lite nervös. Förstår. Men shit. Va? Gick det? Det känns som att man har varit helt jävla perfekt direkt. Visst. Så bra! Under den från 79 mitt på den här jäveln. Yes, I'm trying my best. Aj, det bränns. Så, det där var jävligt bra. Fette fan om du bara... Jag tror verkligen, jag ska ta ett litet... Nej, ögonmåttet säger inte att det var så bra. Jag ligger inte på matte, husses kudde och tugga ben. Fan. Verkligen, vad hände nu? Nu är det nog helt annorlunda. Vad hände? Ja, den där är höger. Ja, alla gånger. Jag mäter igen då. Men hur fan kan vi inte mäta? Vart fan? Vad händer golv? Jag kanske fastnade på listen. Men... Ja, eller så är det typ snett golv här. Har du inte sagt att det är det? Jo. Hur går det ifrån då? Minns du när ramen i Skellefteå föll ner och gick sönder? Jag vet inte, det var mitt fel. Ja, det minns jag verkligen. Och därför är det som jag flyttade. Det var mycket dåligare än innan. Oh! The masterpiece! Det är ju, nu hålls det sig betydligt högre i tak. Jo, precis. Och jag som sa, jag bara, är det högt i tak? Ska man ha dem högt? Jag sa fel. Nej, det där var hur ja, bra som helst. Helt perfekt. Ska vi ens förklara det här? Nej. Nu ser det helt annorlunda ut. Men alltså, jag började ju inse att tavlorna var typ lika stora som byrån. Nej, det var som en kub. Ja, precis. Det var en kub mitt på. Men samtidigt så ville vi inte ha mindre tavlor. Så då kom vi på den ultimata idén. Ja, men vi räknar in stolen i denna gruppering. Och att liksom tavlorna är i mitten av affärgrupperingen. Kan man förklara det? Ja, jag tyckte det var genialiskt. Alltså, jo, alltså vi, nu är vi så jävla nöjda. Det här känns som något Susanne hade gjort. Jävla coolt och kaxigt att göra så, tyckte jag. Alltså, det här är det bästa vi har gjort. Det här är de snyggaste hörna i hela hemmet. Faktiskt. Nu kan vi gå till kontoret. Ja. Först gick vi dit, sen kom vi in hit igen och insåg och bara, alltså, varför? Nej, men det här var helt jävla perfekt. Ni ser, här känner man ju också verkligen att det saknas något. Och att det typ, alltså det har inte varit bra stämning här inne. När man kom in på morgonen och det är liksom helt kallt. Ja, nej, men det är lite sterilt nu. Det ja, det är väldigt fint. Exakt, det kan lika gärna vara att jag är på sjukhuset. Ja, jag kan operera exakt. Den här. Ja, den där görs ju perfekt. Ja, så alltså, den var fan bäst här. Mm, verkligen. Det är bara sätta. Är det sätta? Kör på. Ja. Harmoni! Det är det. Direkt harmoni. Vad hände? Men Måns! Ja, det bara ut. Den är ju liksom lite mörkare och liksom, alltså man ser bara här är tavla. Mm. Nej, men alltså jag är så nöjd med dagens posters. Jag har aldrig blivit så här bra. Sandra L10 var alltså rabattkoden som ger 10% rabatt på det som redan är på rean. Så nu, alltså nu måste vi egentligen städa. Så gästerna kommer imorgon. Det ser ut som en, ja det är bara ett slag. Som vanligt. Så vi hörs imorgon. Och här känner jag att jag behöver hoppa in. Alltså Sandris från framtiden. För att jag skäms över mig själv när jag redigerar det här. Men också det att det vart inte som tänkt. Jag var sjuk,
hela julen. Merry Christmas everybody. Nej, oturligt nog liksom. Dagen före dopparedagen. Jag började med att grina. Jag var liksom så ledsen att det känns som det alltid är så här att vet, man har sett fram emot en enda grej typ. Samma sak när jag fick matförgiftningen. Att man har sett fram emot någonting så mycket och sen blir man sjuk. Alltså besvikelsen var total. Sen hade jag bara sovit firat. Alltså det kanske var det. För det är lite värre tycker jag än när jag är sjuk såhär. När jag sover, alltså jag blir inte människa. Men ni ska få se det jag filmade från dagen för doppare. Men som sagt. Åh, jag skäms. Min mentala ålder är 12 typ. Jag var sjuk. Jag var faktiskt riktigt sjuk. Det ser jag eftersom jag tyckte det var en bra idé. Skänkevikning. Bra, duktig kille. Först tänkte jag bara köpa en vanlig tomtedräkt. Gud, dressyra är jobbigt liksom. Men då var den här på rea. Så då köpte jag den här. Och visst var den, alltså den var ändå fin. Här är mitt korta, korta ben. Korta, korta ben. Så mamma och Fanny är faktiskt på väg hit just i detta nu. Så nu måste vi, alltså vi ligger verkligen efter. Vi har inte städat, vi har inte slått in en enda klapp. Och alltså jag har väl inte ens sagt vad vi ska göra på jul. Idag är det alltså den 23, men det känns typ för mig som att det är jul idag. Det är idag vi har planer och det är idag Måns kan vara med. Så mamma och Fanny är här när som helst. Och de ska sova på hotell i natt. För mamma sa det först, såhär, hon klarar inte av Kalinka, sa hon. Då måste vi inte ta in på hotell. Imorgon tror jag ändå de skulle sova här, för då är inte Måns här och då kan ju någon så i sängen liksom. Kalinka, ja vi får se. Ni vet hans arbetsmoral har jag ju berömt tidigare. Han kan ju jobba jul också. Då ska jag alltså slå in klapparna. Och sen har jag faktiskt beställde lite pynt också. Ballonger, confetti balloon, jättefina servetter. Merry Christmas garland. Alltså jag köpte, ja. Det blir bara kanske fult faktiskt. Till och med. Det känns bara jävligt random att ha en sån där. Men den här tyckte jag var så himla fin. Och den här små tomteluvor. Och sätta på sitt vinglas. Så var det fint. Så det måste vi också hinna få på plats. Men jag tänkte först och främst visa vad jag har köpt till Måns då. Så han kan komma ut. För nu har jag gömt undan honom liksom. Ja, alltså jag har gjort det lite special här igår. Alltså jag skulle beställa jeans till han. Och alltså det är så jävla svårt. Så jag kunde inte köpa ett. Liksom. Så jag har köpt så här 4 par och så får han vid retur. Så här på hälften av hans julklappar har jag bestämt retur. Men för att köpa jeans, alltså det är ju jättesvårt. Man vet ju, alltså jag har inga jeans jag gillar. Men jag vet, alltså han hade ett par när vi började dejta som var skitsnygga. Från Tiger och Sweden. Och ja, de här har ju blivit lite för små. Tyvärr visste han ju aldrig heller vad modellen hette. Men det här, de här såg jävligt bra ut. Alltså de stora kanske. Så här. Ja, så här stor. Men undra då om jag kanske slår in alla dem i ett paket. Jeanspaketet. Var den här? Var den en snygg då? Ja, sen har jag, alltså, ja, det är egentligen kläder. Och endast kläder jag har köpt. Men han är ju alltid i behov av det. Och jag tycker också att det är så kul att köpa det. Ja. En snygg, eller var den här snygg? Den här kan inte vara så snygg. Nej, han kanske inte får den. Ja, han kan ju prova den kanske, men den här kan inte räknas på julklapparna. Det var för kul för den här kostnaden. Sen har jag beställt av från Sara, som jag är väldigt nöjd med. En lite finare... Men gud, jag har typ köpt lite grejer. Jag har typ köpt lite, inte så bra grejer till morgon. Ja! Snygg! Alltså den är typ lite vitgrå och så gillar jag mönstret och den såg liksom lyxig och... Alltså jättefin tycker jag den var. Det här är en brun tröja i konstig modell. Nej men den kan vara snygg och det känns som om hon skulle vara snygg i brun också. Och den kändes riktigt kvalitativ. Och det här är fan min favorit. Half Zip heter väl. Sås... Ja, den här var gråare. Så snygg. Åh, det är lite dåligt samvete. Att inte jag köpt så bra. Men just jag har även en parfym. Den här hade han typ när vi just började dejta. Och sen har inte han haft den sen dess. Eller jo, ibland har han tagit så här en liten slurre som har varit kvar. Och jag tycker att den luktar så jävla gott. Så det här, alltså typ allt är typ för, alltså, egoistiska köp. Bara, åh, men han är så snygg i den här tröjan. Och så luktar han så gott. Men nej, ja. Nej, men han vill ju ha kläder. Så. Det är väl egentligen det som är det bästa såhär. Det är många kan glädjas åt klapparna. Det här är till mamsen. Om ni kommer ihåg, vi gav ju hennes julklapp i oktober typ. När hon fick en dator av oss. Men det kändes så tråkigt att inte ge någonting på självaste jul. De här var
snygga Spiegel girl. Man ser så goda att dricka. Alltså jag älskar att dricka ur glas som är smal. Och jag och Fanny hade också egentligen sagt så här att vi inte skulle köpa något till varandra. Men det här var, vet du, var typ i såhär, ja men när det var Black Week och det. Och alla bara, ja, vad önskar du? Och alltså jag var så stressad under den där perioden. Att jag kände bara, men då bestämde vi bara, nej men vi köper inget till varandra. Och då kändes det så jävla, bara, oh, pju liksom. Och slippa stressa över det, för jag visste verkligen inte vad jag skulle köpa. Men sen, Fanny kanske blir arg på mig för att jag har köpt en julklapp till henne. Så det här är också, det är verkligen en wildcard. Men det är typ också de julklapparna som är roligast, alltså när man ändå överraskar. Förut ville jag verkligen bara, jag fick en önskelista med länkar. Ja, det gör jag försörjning också. Men det är jävligt roligt när man såhär blir överraskad av något som är jävligt bra. Ja, och det är alltså lika massa som jag tappade bort. Fast en B. Och jag tycker att den här är jättefin och men jag och Fanny brukar ändå tycka ganska lika. Så vi får se om hon gillar den. Det kändes lite. Nej men då blir det bra. Jag borde lägga de snyggaste munstupsen och se bara, oh, Tiger, för jag tror att han helst vill ha dem. Jag passade typ i den här tröjan. Det här är min stil. Jag har äntligen hittat min stil. Alltså det jag ser mest fram emot den här julhelgen, det är att se Theos reaktion när mamma och Fanny kommer. Alltså han kommer att bli så himla glad. Men nu tänkte jag faktiskt öppna. Alltså jag har fått några klappar i PR-utskick som jag tänkte öppna nu. Graf Ledin PR. Här kommer ett kit med mina absoluta favoritprodukter i håret. Lansas hårvård är otrolig. Skickar även med min favoritborste och ett värmeverktyg som jag tror du kommer att älska. Åh, stor kram från Lin. Och alltså snygga klappar. Alltså svart med svart band. De såg så jävla lyxiga ut. Jag kanske tar det här. Oj, det är momspaket i det här liksom. Det var fan inte så dum idé. Återvinning. Oh, vad lyxigt. Intensive hair mask. Alltså det är exakt vad jag behöver. Men gud, jag måste typ fota det här fint i mina. Alltså jag har den låten på hjärnan. Lansas intensive hair mask. Det behöver jag. Hair treatment. Det behöver jag ännu mer. Så jag har ju testat Lansa förut, men jag tror inte jag har använt deras. Alltså jag kan känna en enda till look just nu. Det är så fucking ont i min näsa. Loftong pink champagne limited edition. Jag har inte testat en ny Loftong på skit länge. Men gud, vilket jävla lyxkit. Så åh gud, den här ska jag testa idag. Tack som fan, älskade ni. Sen hade jag även fått en liten klapp från Flair. Så deras borstar är så fucking bra. God jul har de skrivit. Alltså nya borstar gör så mycket. Och de här jag ville ha. Det är en buffing brush. Åh gud, alltså den här ska jag också använda nu direkt. Så snygga de här. Tack så mycket. En velvet blending sponge och en soft blending sponge. Fan vad cool, eller sammet alltså. Hur får man vara, men inte lugnt. Nu måste vi fan skynda oss. Ja, skapan är ju för fan. Allt det här är ju till din mamma. För mig. Helt synligt framme. Fuck. Men har du visat vad du har köpt i Anna-Karin? Nej, men jag har köpt romerska bågar. Det var det. Var det fint? Jävligt fint. Det var juligt och fint. Jag gillar det. En klar. Måns slog in julklappar hela dagen. Och jag undrar bara, men hur, alltså hur lång tid kan det ta? Men när jag har sett det här, alltså jag förstår precis varför det tog så lång tid. Nej men alltså han kan vara så långsam ibland. Alltså förstår ni, det här är så här, det här är hans vanliga tempo. Ja, nej men det är tur att han har så otroligt många fina andra kvaliteter. Eller hur? Jag älskade Måns, lite långsam men jättefin. Och alltså efter den här julklappsinslagningen, jag var tvungen att pausa i själva julklappsinslagningen och bara, det här går inte. Så jag gick och la mig. Och efter det vart jag faktiskt piggare. Så jag bet ända ihop och gjorde mig redo för julmiddag. Hur gör man för att få fram alla bilderna som man kan se? Du går ju alltid in genom, du måste in i kamerarullen, mamma. Vi är inte arg på mamma. Vi är aldrig arg. Och så klipper man bilder där.
En förkrustad. Tack. Försnackskrustad med kring oyster. Ja, det här är bäst att jag ätit i år. Jag var länge i år. Underbart. Jag är glad igen. Bra. Jag mår bra igen. Lillgudar vill han alltid sova så nära Matte. Ja, du kan sova vidare. Jag ska bara uppdatera min video. Det har bara varit så mysigt att träffa mamma och fan igen. Vi har bara pratat, ni vet. Och sen åt vi ju alltså så god mat att alltså, vi dog. Allihopa, alltså det var så jävla gott. Och det är ju det här, du vet, jag har tjatat om hela året. Att jag vill äta jättegod lyxmat. Det var synd att jag... Ja, jag ska säga att jag känner ju inte smakerna helt hundra. Och sen gick vi hit och såg... Eller ja, vi gick hit och sen, jag vet inte, vi städade typ. Och sen, ja men snackade vi och Måns öppnade sin julknapp av mamma. För de kanske inte kommer hinna se så mycket imorgon. För Måns åker alltså till Skellefteå imorgon. Och mamma och Fanny kommer hit på morgon. Och sen har vi som, vi har inga planer på jul. Och det känns typ skönt. Alltså ni vet, bara chilla och mysa. Ha på sig myskläder hela dagen. Typ sådär, alltså se på tv mitt på dagen. Alltså något så sjukt har jag aldrig. Alltså verkligen bara chilla och ta det lugnt. Laga någon god mat. Så vi hörs imorgon. Godnatt. Sen var det då julafton. Och först kände jag bara, åh, men jag mår ganska bra. Eller? Eller var det först jag kände att, satan, vi är bakis och förkyld. Jo, det var typ så. Alltså jag drack typ extra mycket för att försöka glömma min förkylning. Åh, inte bra. Det var dumt. Det var typ... Nej, men på julafton då? Då skulle jag göra min otroliga överraskning. God morgon. Det är julafton idag. Och så alltså, det alltid ska bli stressigt. Inte ens på jul kan man försläppa en. Men nu skriver mamma och Fanny att de kommer nu. Det måste vi skynda mig att ta på mig min överraskningsdräkt. Fan, Måns. Du måste sköta filmningen och vi måste heja på en låt. Hej du. Du måste heja på högtalaren. BH hit då. Alltså jag kommer bli så otroligt chockade tror jag. Visst. Vi ska bli så otroligt chockade. Ja, det är så jävla bra. Jag älskar alltid nu den som öppnar. Jag vet älskling inte, för jag gör det. Ni är till och vaknar när du redan går. Han gillar fan inte redan. Det vore coolt om jag kunde bära stereo så är ljudet följer efter mig. Ja, det var en liten mössa du hade. Ja, det var lite liten. Det här blir fan perfekt. Vi måste höja, det ska vara högt, det ska vara effektfullt. Bra, det ska vi. Nu är julafton. Så då har du den här. Får jag träffa resten av grisen? I love this lyrics. Den här ska jag få mig hela dagen. Det var det, nu har vi ett framträdande. Succé. Oj, jättebra. Alltså jag vet inte hur jag ska tycka det där var en bra idé från början. Det var ju det här jag berättade om i video och allt. Jag ska göra en speciell överraskning för familjen. Vad glada de blev. Ja, sen skulle ju Måns med bussen till Skellefteå. Så vi bytte klappar på morgonkvisten. Och det var alltså då, jag var typ överhypad. Alltså, jag tror det var därför jag mådde dåligt sen. Jag tog ut exakt all energi på morgonen. Oh, jävligt lovande. Nej, men det är ju exakt något sånt här jag vill ha. Ja, fin och mysig vill du väl ha. Ja, verkligen. Man kan ju göra retur på hand. Ja, okej, okay, bra. Det kan du också. Bra. Jättesnygg. Den var jävligt skön i bra storlek. Ja, den var så snygg storlek. Inte så tight som du hade. Ja, inte haft tight i många år. Du hade det för några dagar sedan så till och med du själv tvivlade. Ja, det var för att det inte hade någon val. God jul, älsklingen önskar mord. Mord tror det inte. Åh, nattlinne. Om du gillar det. Men ja, det var jättefint. Det ska vara väldigt fint och skönt. Ska det? Ja, jag läste kommentarer. Jaha, grönt. Ja, men det kan ju vara jättesnyggt. Ja, jag tror det är grönt det. Tack älskling. Tror du det? Ja, jag tror det. Ska jag testa nu eller? Typ! Gör det? Ja, du kanske ska hålla på det nu. Var är de stora? De är väldigt stora kring midjan. Oj då, men vart köpt då? Alltså det farliga är ju att de blir lite typ klämda. Oj, den var typ gullig vid kuken. Ja, men titta inte vid kuken. Jag får se. Jag kanske vill att det ska vara
så. Jag vill ju det. Därför att du bullade ihop när du spände åt ditt skäl. Det är mitt kuken. Du kan inte... Ah! Jag kan inte dra ihop isen som fan och sprida ut dem lite. Fattar du? Men de bara glömmer sig. Jag har gjort det. Jag har dragit ihop med flit i kuken. Nej, det är inte. Åh, spill! Det är klär. Så! Så kuken är bra ut. Vadå? Nej, jag menar... Alltså, nu vet jag vad med längre. Jag menar normalt till stor. Kolla hit. Meatballs. Det var ju samma. Samma? Skämt, det var helt annat. Du menar balls med kroppen? Ja. Ja. Alltså, jag måste säga, de här känns ju väldigt bra i storleken. Ja, alltså, alltså de var bättre. Ja, ja de där var fan bättre. Riktigt, ja, de här är riktigt sköna. Är det den andra? Leather? Är det där de sista? Whip my ass. Vad gör ni? Är det där de sista? Men de var ju bättre. De sa att jag kanske vinnade. Är det så? Yes, jag önskar det. Jag vill leta gärna ha tid. Och nu med skärpet vart. Och nu sitter de som smäck. Jo, men jag håller fan med. De där blir riktigt bra. De var skitfina. De var jättesnygga. Var det de du hade förr, tror du? Jag vet inte, att de hade något konstigt. Har jag något sådär som går så här? Ja, det har du. Mm. Precis, jo men... Det är det. Tack min kvinna. Du har så torrläppar, det är äckligt va? Nej, det var inte alls äckligt. Nej, jag tycker det var jättebra. Men vår första puss, då är det lite torrläpp. Minns du inte? Ja, men då provar vi tröjan. Ja. Men jag undrar om den här kommer att ludda av sig. Så in i helvete. Typ. Oh yes. Det där var ju skitsnyggt. Oh yes. Var du nöjd? Få se igen. Okay, lite så mycket bättre än så här. Helvetet så snyggt. Jag tror jag dör. Nej men jätte, ja. Jättesnyggt. Vi öppnar nästa nu. Va? Ta det nästa. Okej. Oh, jävlar. Snygg va? Ja, elegant, vuxet. Ta på! Sexet, skön. Det här är precis något jag skulle kunna tänka mig att behöva. Det är snyggt med en sån. Oh jävlar, vad skulöst det var! Nej, det är sant. Det var det, visst? Ja, ja. Så snyggt. Och när du ska cykla, då kan du dra upp och bara yes. Gå och kolla, gå och kolla! Nästa! Nästa! Brun, fin. Men det är ju skitsnyggt. Innefär en brun, ska du passa i? Brun tån. Tack. Wow! Vi får se. Jävligt skön. Glöd igen. Nej, är det sant? Ja. Alltså gå och handla och laga mat. Och det var typ under den här tiden, alltså energy level 0. Och det var också det såhär, jag kände att jag som hela tiden försökte. För att, jag menar att alla andra inte skulle ha en dålig helg. Så därför, jag var helt slut på juldagen. Jag hade bitit ihop så till den grad att jag var jag var helt utkörd. Men, vi lagade soppa till middag. Och det var jättegod faktiskt. Chockad, kanske bara för att det inte är jag som gjorde den. Så den här vi ska göra. Lyxig. Det är bra att vi har lite lyx på jul. Det här är faktiskt skitgod. Det här tror jag är en ny smak. Fransch. Vad ska jag göra? Det är du som har sett det. Bra. Det är Fanny och Sannis. Sanny? Det är jag. Du fan. Fanny och Sannis cooking show! Woo! Ja, så nu ska jag egentligen bara allt hackas och sen ska vi fräsa i några minuter. Både sen är det kaka och potatis. Skulle det kokas? Ska det fräsas? Klart den. Så, jag är mer av en kökschef, som man kallar mig. Du skulle ju göra... Skynda dig. Jag får en vante. Jag har ingen vante! Du hade en grytvante där inne. Varså? Hej Sten! Fru, nu är det kallt!
Mm. Och sen var det ju alltså julklappsutdelning med mamma och Fanny. Konstigt. Nej, jag tomten. Ja, vi sa det. Du är den enda som är lik en tomte. Inte du och Fanny. Sandri. Får jag öppna direkt? Nej. Ja. Va? Får jag valt det själv? I så fall blir det jävligt bra. Ja! Designbok jag valde själv! Ja! Då får ni öppna samtidigt. Vad har hon gjort? Vem? Fanny har köpt något till oss. Ja. Ni får öppna samtidigt. Vi skulle ju in. Det är inte så jävla kul. Som valt själv. Ljuslyktor. Ja. Nej, men som sagt, sen på juldagen, alltså då klev jag typ inte ens upp. Jag kände att jag kunde äntligen slappna av. Va? Och Måns, just det, Måns, han är fortfarande i flätte. Alltså nu är det några dagar senare. Och jag har varit här hemma och sjuk i 4 dagar. Alltså jag har varit inne ensam i lägenheten i 4 dagar. Det var ganska skönt. Alltså då, det är inte så, alltså jag har inte känt mig ensam. Och det kanske jag har tagit på min baby, min lilla baby här. Nej, men så jag har inte känt mig varken ensam eller mörkrädd. Så det kanske var bra. Jag har ju för sig alltid älskat att vara ensam. Alltså, ensam tid, det är fan det finaste vi har. Helt slut efter 2 dagar med familjen. Då behövde jag vara ensam i 4 dagar. Nej, men så nu är jag också frisk. Och det är så, alltså, så jävla skönt. Alltså det man borde tänka oftare på så här, hur glad man är att man är frisk. Ja. Nej, men sån här julen vart väl inte riktigt som planerat. Ja. Men nya tider, new year, new me. Och nu är jag frisk igen. Så nu ska jag faktiskt med bussen till Skellefteå. Det är dags för hårfix. Alltså så jävla tur att jag inte var sjuk nu. Alltså förstår ni då, det hade varit katastrof. Så jag är ändå alltså mycket hellre sjuk över jul än jag ska fixa håret. Skit jag. Och ja, det är även därför jag har försökt dölja mitt hår här. För att, alltså du, jag har aldrig känt det så fult som jag gör idag. Det är inte så kul. Så nästa video får du alltså se hårfix. Och hoppas jag blir fin, håll tummarna liksom. Men då var det allt för mig. Jag ville som bara sammanfatta lite grann. För det kändes som att det var så långdraget och hoppigt. Och ja, som sagt, jag hade inte den bästa energin i den här videon. Bara på morgon. Men så hoppas att ni har haft en jättefin jul. Och god fortsättning. Fortsättning på livet. Så fint. Önskar någon det. Och glöm inte min rabattkod på Desenio. Sandra L10. Happy New Year everyone, så ses vi snart. Puk.